Hej och välkommen till häxan Hellas hemliga hörna. Idag ska vi göra en magisk örtamulett. En amulett är ett magiskt verktyg. Ett litet föremål med olika innehåll. Det kan vara en trollpåse eller en trollflaska. Som vi fyller med några olika örter och kanske lite andra symboler också om vi vill. Och då har jag valt tre örter som anses vara särskilt kärlekstilldragande. Om du vill försöka ha koll på vilka örter som är bra för vilka magiska ändamål så kan du gärna skaffa en bok om örtmagi. Till exempel min bok Häxans årstider, om du inte redan har den. Du kanske undrar varför boken är upp och ner, och det är för att det här är min personliga exemplar av boken där allt är, som är tryckt i boken är upp och ner. Sånt gillar vi häxor, det som avviker från normerna som är lite konstigt och mystiskt. I den här boken på sidan 214 finns en lista över bokens 70 växter där det står vilka olika magiska ändamål som växterna är bra för enligt magisk tradition. Nu har jag tvättat kitteln och den lilla örtflaskan med månvatten. Hur du gör månvatten får du lära dig i en av mina andra filmer. Och så tar jag lite lavendel först som är en av de kärlekstilldragande örterna. Lite johannesört. Behövs inte mycket till den här pyttelilla flaskan. Den har jag köpt på internet. Och så lite rödlöka som jag har plockat i min stuga. Nu har jag samlat örterna i kitteln. Vill jag ha någon liten symbol? Här har jag en liten hjärtpärla. Lägger jag till den också. Och kanske lite hår från min svarta häxkatt. Eller något annat magiskt material som du har. Och sen har jag skrivit en liten besvärjelse som jag inte kommer att avslöja här. Som jag läser gärna högt eller tyst för mig själv. Det är bättre om man läser den högt. En besvärjelse ska helst vara på rim. För magi lyssnar bäst på rim och falskt latin. Sen så läser jag besvärjelsen över örterna och de magiska ingredienserna. När det är klart så lägger jag materialet i den lilla amulettflaskan. Häxhåret brukar jag spara till sist. Här kan man behöva hjälp av en liten rispinne. Sådär ja. Det är bra om du lär dig besvärjelsen utan till. Så att du slipper hålla på och titta på lapp och sådär. Under besvärjelsen har vi maximal fokus på magin. Det är liksom där vi verkligen hittar magins kraft. Så det gäller att ha alla saker i ordning på altaret och eller vad vi nu håller till. Och även på besvärjelsen. Sen om du vill kan du läsa ner besvärjelsen i amuletten också. Sätta på locket, korken, så. Så är örtamuletten färdig. Du kanske vill sätta fast någon liten sak, lägga i en lapp med ett budskap innan du sätter på korken eller sätta på en liten pingla här. För att kalla på magiska kraften, då får du fästa den med en ståltråd eller ett litet band runt halsen på amulettflaskan. Och om du vill kan du även göra ett sigill genom att droppa stearin från ett ljus över korken när du är klar. Sen brukar vi säga att amulettens magiska kraft är som starkast under det första månvarvet efter att den är tillverkad. Det här med månens kraft, den värdesätter vi väldigt högt
inom den magiska traditionen. Och det kommer jag också prata mer om i en annan film om du är intresserad av det. Okej, det var allt för mig idag.